Hej och välkomna till dagens sändning från delvis Sverige, men huvudpersonerna finns på Fuerteventura. Glenn Solberg, förbundskapten för herrlandslaget, och Thomas Axner, förbundskapten för svenska damlandslaget. Ni har båda kommit till ner till Fuerteventura, Plaitas, ett läger som anordnas i samarbete med Sveriges olympiska kommitté. Hur har dagen varit? Hur har resan ner gått? Ja, men det har varit en tidig morgon. Men väldigt smidigt allting. Enkla förbindelser och ett direktflyg ner. Och, det var lite så charterresa som man var på förr i tiden. För det var 20 år sedan jag var på en charterresa sist. Men det var kanon. Det var någon som kom och hämtade oss. Och någon hurtig reseledare som talade om var vi skulle gå. Sådär. Och sen har vi väl kommit hit och fått våra rum. Och spelarna är ute och joggar lite nu och ska köra lite lätt gym. Och vi ledare, vi hade ju såklart varit med om inte vi skulle varit med här idag och sprungit. Men det blev en kopp kaffe för oss istället. Vi är glada att ni ställer upp. Tar en för laget. Mm. Det är inte ofta ni får åka på läger tillsammans. Det är inte många landslagsläger på en säsong. Och det är egentligen bara OS-åren som herrarna och damerna kan köra tillsammans. Vad betyder det för er som förbundskaptener? Och vad tror ni att det betyder för spelarna att samlas över gränserna? Nej, jag tror det kan vara positivt för alla. Både tränare och spelare att träffas och snacka lite träning och komma ihop och dela erfarenheter. Jag tror det är väldigt bra, både för spelare och tränare. Så bara positivt att kunna ha en samling som du har högst fokus på träning och fysträning och inte nödvändigtvis viktiga matcher. Så jag tror det är väldigt bra. Ja, det håller jag med om. Jag tycker det är väldigt positivt att vi kan just tränarutbytet. Nu sitter vi 7-8 instruktörer här och kan prata om handboll väldigt mycket. Och också att man får erfarenheter från deras verksamhet, herrarnas verksamhet som vi kan använda oss av. Eller som jag känner att det är extremt bra bollplank. Och sen att det finns en röd tråd och att det finns en gemenskap i svensk handboll. Det ser jag bara som positivt. Glenn, vad är du mest imponerad av från Thomas och damlandslaget här det senaste året? Vad jag är mest imponerad av då? Nej, jag har ju sett inte allt för mycket sån. Jag har kommit in i svensk handboll som ny, så jag är imponerad över hur Thomas jobbar, hur systematiskt han jobbar och hur intresserad och nyfiken han är. Det är ju han jag har haft mest kontakt med den tiden jag har varit i Sverige, och jag gläder mig till att följa både han och laget framöver. Och jag tror det de gör nu blir spännande att följa de nästa åren. Och vi har samma fråga till Thomas. Där det du har följt herrarna under säsongen, vad du imponerats över? Nej, men mycket såklart. Resultaten tycker jag talar för sig själv. Men också sättet man hanterade den här världsmästerskapet med den starten, med en coronasituation i laget som ställer extrema krav på ledare och spelare, och att man kan komma ur en sån situation och ta ett sensationellt silver, det är ju... Ja, det var ju otroligt häftigt. Och skapa en ny miljö. Liksom, det är ju det som jag tror är avgörande faktorn och framgångsfaktorn. Och det är ju någonting som vi också, jag och Glenn, pratar väldigt mycket om tillsammans. Hur man skapar en ny miljö, och det försöker vi också göra i damlaget. Och då är det här som vi håller på med här, fysisk träning, en väldigt stor del i det, att skapa en förståelse kring vilka bieffekter en ökad fysisk status kan få för handbollen också. Ni kommer ner till Plaitas med lite olika förutsättningar. Du, Thomas, du har ordinarie landslag att välja på. Spelarna har avslutat sina klubblagssäsonger, medan du, Glenn, du har majoriteten av de spelarna som varit med i VM och OS-kvalet är fortfarande upptagna av klubblagsspel i Danmark och Tyskland. Vad är ert fokus under veckan? Vi kan börja med dig, Thomas, här med damerna. Ja, men som du säger så har vi ju i stort sett alla ombord, vilket är en jäkla fördel. Och sen har de ju, Petrén spelade match igår kväll senast, och en del har inte spelat match på en månad. Så det är lite olika
startsträcka inför det här läget. Vissa har ju kunnat köra ganska tung fysisk träning inför det här läget, men vi vill ju försöka sätta en fysisk status och jobba väldigt mycket med fysisk träning på det här läget för att när vi kommer sen till Fukuoka kunna vara ganska klara med den fysiska träningen för att kunna fokusera väldigt mycket mer på handboll. Och det krävs ju att spelarna gör jobbet här och att spelarna gör jobbet under den korta ledighet de har hemma. Men såklart en fördel för oss att vi inte har en som i herrarnas fall en Bundesliga som håller på ett bra tag in i juni. Så att jag är nöjd med det och känner att det finns väldigt goda förutsättningar för oss att bygga upp någonting här nu under den här månaden. Och Glenn, du har ett helt koppel av spelare som aldrig har varit med A-landslaget tidigare. Vad betyder det för dem att komma ner? Och vad betyder det för dig att få se dem i en landslagsmiljö? Jag gläder mig stort till att både träffa de, snacka med de och se de träna både fysiskt och i hallen. Så jag har glädjat mig väldigt, väldigt till det. Och så har vi ju en gäng ledare här som ska till OS och vi kan jobba tätt samman och planlägga ting i detalj och ska också ta ut en tropp om inte länge, så vi har nog att göra, men först och främst huvudfokus på fysträning här med många av de stora talenten i svensk handboll på guttesidan, och det gläder jag mig väldigt till att se. Jo, inne på det där Glenn, det är inte lång tid kvar innan trupperna ska presenteras. Ni landar i Stockholm torsdag nästa vecka på kvällen där, fredag förmiddag så ska ni presentera era OS-trupper. Hur svårt är det arbetet att välja ut de 14 som ska ingå? Det säger ju sig själv att det blir otroligt svårt med bara 14 spelare, så det blir många ting man ska tänka på. Det är många faktorer som spelar in, och både med tanke på någon som är skadad och många goda handbollsspelare som presterar där ute, så det blir väldigt, väldigt svårt. Ja, men det är väldigt svårt tycker jag också, eller vi också som tar ut vår trupp. Dels att hitta alla fällor i att inte ta ut en viss typ av spelare, eller vad kan hända under en turnering. Det är ganska långt och flyga in spelare utifrån, och vi behöver verkligen liksom hitta en trupp som är så komplett som möjligt ute efter saker som kan hända, och där får man verkligen tänka utanför boxen lite. Vad gör vi om den spelaren går sönder, om vi måste ändra saker i vårt spel, eller så. Det är ju, jag tycker det är otroligt svårt alltså. Verkligen. Hur mycket tänker ni på OS och den upplevelse som ni och spelarna kommer få vara med om? Nej, nu tänker jag väldigt mycket på troppen och de spelarna jag ska ta ut och alla de faktorer vi måste tänka över för vi tar det beslutet. Så får man heller tänka lite efter det på själva OS och glädjen med att komma till ett OS. Men akkurat nu så är det helt andra ting. Ja, men jag, för mig så känns det som att tankarna på OS har ju kommit liksom ända sedan jag tog över första, när det stod klart att det blev ett flyttat OS för ett år, att det finns ju där varje dag, och liksom själva upplevelsen att få vara med om ett OS är ju också någonting som jag har drömt om ända sedan jag var barn liksom. Så att den finns ju där, men just nu så är det väldigt mycket, precis som Glenn säger, hur ska vi formera trupperna och göra det så bra som möjligt helt enkelt. Hur är det stora möjligheter av de som är på plats nu att få sig in i truppen? Ja, men jag tycker att det är inte på något sätt spikat vilken trupp vi ska ta ut. Vi har ganska många där vi står i vägen mellan olika faktorer. Utefter, vi kan välja på ena eller andra sättet, så det finns ju absolut möjlighet att påverka. Vi ska heller inte glömma att fysiskt... fysisk status blir en utslagsgivande faktor. Det är extremt varmt i Japan, det är tätt mellan matcherna. Så att det spelar roll, och vi vill ju se spelare här som konkurrerar om platser för att ta sig till ett OS. Glenn, du har, som vi var inne på tidigare, du har spelare som spelar i Bundesliga, är med i tuffa matcher varje vecka, det är många omgångar kvar. Spelar Champions League, de spelar fram till månadsskiftet här.
Får du väga in det i dina tankar och funderingar också? Ja, det är klart. Man måste tänka över det. Man sitter ju bara hemma och krysser fingrarna för att ingen ska bli skadad i de matcherna som är. Och det är en del matcher igen för många, så det påverkar ju självklart. Men man kan ju inte heller se in i framtiden, så det har varit ett lag som har presterat väldigt bra över tid nu i både mästerskap och kvaliker, så vi får tänka nöje igenom och så får vi ta en god beslutning om någon dag. Vi har fått in några frågor här. En fråga här. Vad har ni för minnen från matchen mot varandra? Ni måste ha mötts i Bundesliga då. Alltså jag vet ju att jag mötte Glenn framförallt när han spelade i Norton, och då hade de ett vansinnigt bra lag. Och jag, min specialitet var ju alltid liksom att sno bollen när mittnian passade bollen till vänsternian, när din kompis Frode spelade väldigt mycket. Och jag vet att jag någon gång lyckades med det, men att jag också någon gång att bollen kom rakt ner till kantspelaren där andra eller tredje gången, och den går han inte på så mycket. Så det är väl främst det. Men främst att Norton var ett väldigt bra lag. Jag tror att vi lyckades. Ja, vi vann en match hemma i Minden och kanske en i Norton också, möjligtvis. Jag husker ju Thomas som en extrem hurtig och god handballspelare, som man säger själv, och var en bra försvarsspelare som speciellt kanske var god på att snappa bollar. Så han har nog tagit en boll från mig. Ja. Vilka tror ni vinner Final Four? Kommer en fråga här, och då får vi ta för givet att de syftar på Champions League herrar som spelar i Köln i helgen här. Aalborg med tre svenskar mot PSG ena, semifinalen Barcelona mot Nantes den andra. Glenn, du kan få börja där. Den är svår. Syns det först och främst är fyra extremt gode och spelande lag som jag tycker är otroligt kul att se på. Men ska jag tippa nu, så får det kanske bli Barcelona. Att de äntligen lyckas efter många år som de egentligen kanske borde ha vunnit. Men jag tror det blir väldigt jämnt och extremt spillende god lag. Thomas, även om du är förbundskapten för damerna, så har du bra koll på herrarna också. Vilket är ditt tips? Ja, jag ska säga att jag har betydligt mindre koll nu än jag hade tidigare. Det har jag verkligen. Det är klart att Barcelona på pappret är ju ett brutalt bra handbollslag och spelar väldigt fin handboll. Och Paris likaså, som också tycker jag har kanske fått en dimension till med en lite snabb och extremt beveglig mittnia. De ser också spännande ut, men jag hoppas Aalborg vinner. Jag tycker det hade varit otroligt kul om de hade gjort det. Underdogen, och sen så har de lagt 20 miljoner på att köpa ett lag till nästa år, så vinner de i år. Och så är det tre svenskar som är med. Så jag håller på dem. Sista frågan. Hur långt går Sverige i OS? Jag kan börja. Alltså, vi har ju en väldigt svår lottning där vi egentligen inte har någon enkel match eller räddningsplanka eller så. Utan vi behöver ju hamna topp 4 i vår grupp för att gå vidare och få en match till. Och det är klart att tittar man på lottningen så ligger ju Norge som guldfavorit i den andra gruppen. Och hamnar vi 4 så får vi möta dem, och då blir det extremt svårt. Jag ser dem som det bästa laget, eller det mest kompletta laget i nuläget. Så vi behöver helst bli 3 i vår grupp om vi ska ha några möjligheter att gå långt i en turnering. Och det kommer krävas extremt mycket av oss för att göra det. Men alltså, den vägen finns ju där, och den finns ingen anledning att inte försöka liksom slå in på den vägen. Men det ligger några stora vägbulor i vägen där med Spanien, Ungern och Brasilien och Frankrike och Ryssland. Glenn, vad tror du om herrarnas? Vad krävs för att ni ska kunna gå lika långt som i VM? Ja, det krävs extremt mycket att kunna jenta den succén ville vara extremt bra. Ja, jag först och främst hoppas att vi kommer oss till en kvartsfinal, och då tänker jag utifrån kvartsfinalen så är det 8
omtrent 8 like gode lag, så da kan alt skje, men det er svårt å si noe om det. Vi skal være veldig, veldig, veldig gode hvis vi skal gjenta det vi gjorde i VM. Men, vi har troa, det er mange spillere som er i god form, det er en god harmoni i gruppa, og vi ser frem mot OS. Bra, Glenn och Thomas. Tack så mycket för att ni tog er tid. Ni ska få återgå till era respektive lag. Och så kommer vi att dyka upp här igen imorgon 14.30 med Mikaela Messing och Olivia Mellegård. Tack så länge. Tack så mycket. Tack så mycket.